Kolla. Perfekt krokade mungipan. Nu har vi fått några gäddor. De har vi givetvis rapporterat i fångstdatabanken. I den appen som finns till iPhone och Android. Första riktiga. Carina, grattis till första fisken, första gäddan här nu då. Tack. Då lägger vi in den direkt i fångstdatabanken. Då öppnar man så här. Och så lägger man in genom att trycka på rapportera fångst. Du ska rapportera en fisk. Då trycker du på en där och sen zon. Då kommer hela Vänern upp där och vi är i zon 6. Trycker du på art. Det är en gädda. Metod. Spin. Längd. 72. Och klar. Så, svårare än så är det inte. Enkelt och smidigt och gör att vi kan hålla koll på fångster och statistik om fisket i Vänern. Och det ger oss också en unik möjlighet att kunna förvalta det här, kunna leverera data till forskning och myndigheter för att se till att vi har ett lika bra gäddfiske i framtiden. Gäddfisket i Vänern har ju fått otroligt mycket uppmärksamhet medialt sista tiden. Och väldigt många tävlingar förläggs också i det området. Det gör att det är extra viktigt att säga att vi håller koll på hur gäddbeståndet utvecklas. Fångstdatabanken är ett projekt som drivs av Sportfiskarna och som syftar till att samla in data om fisket i Vänern och andra stora sjöar. Så se till att rapportera din fångst du också.